Snart smäller Gran Turismo Expo här i Nacka strand. Tänk dig en chokladask och du vet de här suraste bitarna längst ut som smakar sprit. Samla ihop 10 sådana, skaka om. Det är så många premiärer vi kommer ha här. Utöver alla andra underbara bilar och faktiskt en båt. Jaha, där kom den fram, McLaren-bilen. Ja, här har vi den. Den heter MP412C Spider. Händer med Lotus? För mig var ju Lotus en liten skramlig bil. Snabb som bara tusan. Full size av det här. Ja, det blir större bilar, större motorer och allting. Lite mer uppsats, kan man väl säga. En liten rolig detalj. Ja. Över 1 miljon sömmar in i bilen. Okej. Över 1 miljon sömmar in i bilen. Den här lådan har vi inte öppnat utanför kontoret. Så det blir verkligen världspremiär. Och den nya klockan heter Halda Race Pilot. Tjena. Vi har en båt bland bilarna. En båt bland bilarna, ja. Det tycker vi är kul. Det tycker jag, men det tycker jag är speciellt. Okej, jag trodde det skulle stå någonting annat, men en... Vad har vi? En BMW 1-serie? Jajamän, men det är inte vilken 1-serie som helst. Det är en 1-5i. Okej. Som en instegsbil till en BMW 1. Alltså, ska, på riktigt, kan du starta upp den här? Nej, men ska du köra igång den på riktigt eller? Ja. Här inne? Ja. Jaha. Ja, ja. Så underbar dåre som sätter sig och kör så här med någons bil. Kan man starta upp en sån här bil? Ja, det kan man göra. Dagens andra McLaren startar idag. Alltså. McLaren med rören uppe, du hör också dubbelkuggen i gurviner. Märket är väldigt ungt. Det startades i början på 80-talet av en herre som heter Kropå. Han var väldigt intresserad av havet och vinkning. Jaha, här åker skynket av. Jajamän, vår nya 911 Carrera 4. Jaha, det var en Jaguar under. Det var en Jaguar under. Och första kombibilen vi gör på 5 år. Underbart. Jag gillar det. Det luktar nytt. Det luktar skinn. Den är byggd för att köra på banan när vi kör med den på detta. Okej, så ja. Okej. Den är full med teknik. Ja, det här är en V8. De förra modellen hade en V12. Den är ju lite starkare. Men tanken med den här är att den ska vara lite snålare att köra. Men den ska vara sportigare och lättare bil. Så. Ja, vad säger man? Mini finns alltså nu i kort, tjock, cab, 2-4, kombi. Kom igen, vad är det här för någonting? Det här är den ultimata tracker-bilen. Evu, rallyprinsessan, får jag ge dig en stor kram. En kram till. Tack, gumman. Vi hörs. Hej på dig.